Alltså, vem är världens bästa fotbollsspelare? Messi. Och jag tycker ändå Mbappé. Såklart Messi. Messi. Ja, det var bra. Ja, men Ronaldo och Mbappé är väldigt bra. Haaland. Okej, Haaland, ja precis. Vad tycker du då? Ja, Haaland. Ja? Jag skulle nog säga Messi och Haaland. Haaland och Aslani kanske. Ja. Jag tycker Ronaldo är en väldigt bra spelare. Just nu tycker jag Haaland. Han gör det så jävla bra i spel. Ja, alltså. Det är grym. Ja. Norman, det är... Mm. Ja, det är helt sjukt. Jag tycker han är så jävla bra. Alltså. Ja, det är jag tycker väl... han från Västerås, vad heter han? Från Västerås? Ja, Lindelöf. Okej. Okay. Okay. Världens bästa fotbollsspelare enligt dig? Ronaldo! Just nu eller liksom... Nej, men Benzema. Benzema. Ja. Mycket bra. Victor Lindelöf. Victor Lindelöf. Messi. Ja, alla där veckan.